Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi startat V86. Där framme har vi ett Appreciated. Fram då som andra häst 3 Tony Afrika. Sedan är det nummer 2 Amadillo Sen och 4 Chablis DK. Längre ner där finns nummer 5 Schwann och nummer 6 Surprise Power. Samtidigt som vi har ny ledare i nummer 3 Tony Afrika. Ja, det var tidigt. Redan mitt i första sväng kan Dante Colgini placera nummer 3 Tony Afrika i ledningen. Närmast då för nummer 1 Appreciated. Sedan 2 Amadillo Sen och 4 Chablis DK. Femte häst är nummer 5 Schwann. Som följs av 6 Surprise Power. Sedan 7 Calvin Borrell. Och nummer 8 Olle Rolls. Och första 500 i trakterna kring en 16,5 då på nummer 3 Tony Afrika. För 1 Appreciated. 2 Amadillo Sen, 4 Chablis DK. Längre ner ser vi att 7 Calvin Borrell då är första häst i andra spår. Ja, fast det är nu såklart inte speciellt mycket. Det är knappt 2,5 kvar, 2,5 varv kvar till mål. Så att ännu lång väg att springa. 7 Calvin Borrell arbetar sig framåt då som tredje häst. 3 Tony Afrika före nummer 1 Appreciated. Första häst i andra spår då nummer 7 Calvin Borrell. Invändigt är 2 Amadillo Sen. Femte häst 4 Chablis DK. Längre ner 5 Schwann. 6 Surprise Power 8 Olle Rolls. Varvar på runt en 16. Ser väl ut som att Conor Lugo tog lite sats med nummer 7 Calvin Borrell. Men han såg snabbt att Dante Colgini, han hade inte en tanke på att överlåta någon ledning. Utan fortsatte mot 3 Tony Afrika i ledningen. Det är knappt 2 varv kvar. 3 Tony Afrika med 1 Appreciated i rygg. Utvändigt är 7 Calvin Borrell. Sedan 2 Amadillo Sen. Femte häst är nummer 4 Chablis DK som följs av nummer 5 Schwann. Sedan är det 6 Surprise Power avslutar gör nummer 8. Olle Rolls. Ut då som andra häst i andra spår. Nummer 4 Chablis DK. Då är det favoriten nummer 5 Schwann i tredje par utvändigt. Ja, där bakom ser vi nummer 8 Olle Rolls. Att nu kör de och lurpassar lite på varandra. De här hästarna som vi väntar på ett avancemang via tredje spår. Men vi får nu vänta ett tag till. Dante Colgini får bestämma där framme med 3 Tony Afrika. Det får han göra. En häst som har gått bra i spets tidigare och också över aktuell distans. Så att han lär nog vara intresserad av att leda loppet så länge det bara går, helst hela vägen såklart. 3 Tony Afrika, 7 Calvin Borrell för ett Appreciated, 4 Chablis DK. Tredje par invändigt för 2 Amadillo Sen. Utvändigt är 5 Schwann. Och så avslutar invändigt 6 Surprise Power i andra spår. Nummer 8 Olle Rolls. Man varvar för andra gången då. Nedåt en 15,5. Jämnt tempo. Dante Colgini har ställt in klockan och då är vi ute på slutvarvet. Tony Afrika nummer 3 i ledningen. Utvändigt Calvin Borrell som får göra jobbet. Där bakom ser vi Chablis DK nummer 4 och bakom den är nummer 5 Schwann. När tror du attackerna kommer? Ah, borde komma nu på sista bort och långsidan. Och ser vi också att Stenhjul är först ute bakom nummer 4 Chablis DK. Där bakom nummer 5 Schwann också då Olle Roll som smyger med i draget. 3 Tony Afrika, för 1 Appreciated, 2 Amadillo Sen. Här kommer då i andra spår nummer 4 Chablis DK följd av nummer 5 Schwann som nu lossar via tredje spår. Joakim Löfgren styr på 600 meter kvar och det är fjärde spåren ute och där bakom nummer 8 Olle Roll. Så att full fart ut i spåren och ser vi också att nummer 1 Appreciated ut i andra spår. Utvändigt om nummer 3 Tony Afrika. Hästarna in i sista kurvan, 3 Tony Afrika, för 1 Appreciated, 5 Schwann och i fjärde spår kommer nummer 8 Olle Rolls, vem vinner det här? Ja, det ser bra ut just nu för nummer 5 Schwann som Joakim Löfgren har fått full snor på i tredje spår som biter riktigt, riktigt bra. Och det ser ut som att Tony Afrika mycket riktigt har problem. Det blir galopp också. Fördel nummer 5 Schwann vid ingången till upploppet. Favoriten först in på upploppet jagas ut av Olle Rolls. Det är 5 Schwann före nummer 8 Olle Rolls som har ganska långt fram här mitt på upploppet men närmar sig något. 5 Schwann, en klar ledning före nummer 8 Olle Rolls. Favoriten inleder vid 86. Diskvalificerad häst nummer 3, Tony Afrika. Här kommer Joakim Löfgren till vinnarcirkeln för att ta emot hederspriser ifrån Arne Löfs industrimåling. Som delar ut pris efter att Joakim vunnit med Schwann här i V86 inledningen. Grattis! Tack så mycket. Kändes det här då? Känns bra. Han är säker. Han
han hade koll på det hela vägen, känns det som. Så att, ja, jag åkte tryckt med där och valde att lägga in slutspurten bort långsidan, och då växlade han upp liksom, och då avgjorde han på ett jättefint sätt. Effektiv i den här typen av lopp? Ja, han är det. Det händer ibland på kortare lopp att han inte hänger med i startrusningar och positionskörningar, och han blir lite stressad när det blir tempoväxlingar i loppen och sådär. Men nu när han får springa så här och trava in sig ett varv och hitta flytet och rytmen, och då känner man att hur han växer under loppets gång, och så har han alltid en tung avslutning. Ska han starta på här i vinter? Ja, det här är hans årstid. Bra, det blir en bra kväll för stallet där. Tyler plockar hem lärningsklockan här också nyss. Ja, jätteroligt. Han är i halt för dagen. Han var med om en olycka i måndags och igår då, och var ju mycket, nej, förrgår. Och det är mycket tveksamt om han skulle kunna köra lopp idag. Han har ont och men han bet ihop och blev rikligt belönad, så att han fick en guldklocka. Det var fantastiskt kul för honom. Ni har fina hästar kvar också ute ikväll. Ja då, det har vi. Vi har tre kvar här på V86. Och, Sevilla har jag värmt lite lugnare än vanligt. Hoppas att det inte är något speciellt negativt. Och sen så, Divine Godiva kändes ju precis som vanligt jättefin. Alltså, hon har en tuff uppgift för tillbaka, men hon kan inte kännas bättre. Så de mamba med slutet där, va? Ja, jag tror han är ute på banan just nu och värmer upp. Så att, lite svårt läge med bakspår på 1600. Han är lite stänkrädd och sådär. Så att han känns inte het ikväll. Jag säger Joakim. Tack så. Joakim Löfgren har precis inlett V86 med Schwann.